i Tjorm. Här omringas polisen av bland annat gängkriminella vid ett gripande i Angered i Göteborg. Polisbilar som brinner, demonstranter som går runt i polisens gasmasker och reflexvästar. Av våldsamma scener utspelade sig i Sveaparken i Örebro idag. Fem poliser har skadats, en privatperson har fått en sten i huvudet och enligt NA så har en polisbuss kapats av motdemonstranterna som senare sattes i brand. Så blir det när man tillåter att fitta bränna upp Koranen med tillstånd. Vapenvåld, gängkriminalitet, personrån, knivvåld, överfallsvåldtäkter där gärningsmännen nästintill uteslutande är personer med utländsk bakgrund eller invandrarbakgrund. Så har vi haft alldeles för mycket invandring till Sverige och för dålig integration, och att det är en belastning för Sverige, det tror jag alla svenskar inser. Så länge vi har skjutningar nästan dagligen, så länge vi har enormt stora integrationsproblem och trångboddhet och sociala bekymmer, så har invandringen blivit en belastning för Sverige. Vad tror man händer vid en våldtäkt eller ett mord där våldsverkarna nu vet att vi kunde tvinga polisen på reträtt? Så här kan det inte hålla på. Vi behöver en regering som vill och som vågar prioritera Sverige, svenska medborgare, svensk välfärd, svensk trygghet, svensk försvarsförmåga.